kanal. Ja, min första film till YouTube då. Och det blir ju kul. Mitt tema är ju smink, mode, djur. Min film, jag lovar den kommer inte bli så kort nu, men ja. Jag var i skolan idag första gången för nu har sommarlovet gått bort. Och min katt får höstlov, för det är typ så som det blir. Men jag avslutar nu, eller jag stänger av nu så, eller jag filmar inte med för att jag tycker inte den ska vara så lång i början. Jag kommer skriva på min blogg då. Den heter www. Vänta, jag ska skriva vad jag heter. Miss MC Bell, alltså ni vet ju Miss Lisbell då, alltså jag tycker nästan, men jag vill inte göra det, men jag heter Miss MC Bell devoter.se, så jag filmar inte mer nu. Bye bye.